I det här klippet ska vi titta på hur man räknar ut vad en rabatt är. Till exempel, om vi har ett par jeans som kostar 900 kronor, men de säljs billigare. De säljs för 765 kronor. Hur stor rabatt var det? Det finns två sätt att räkna ut det här på. Den första metoden är vi tittar på hur stor skillnaden var. De skulle kosta 900 kronor men såldes för 765. Så rabatten 900 minus 765 var 135 kronor. Okej, men vi ville veta rabatten i procent så frågan är då, hur många procent är 135 av 900? Vi delar 135 med 900. Det här kanske man vill använda en miniräknare till. 135 delat på 900 är lika med 0,15. 0,15. Och så gör vi om det till procent. Eftersom procent betyder hundradel så betyder det att vi undrar hur många hundradelar är 0,15. En tiondel, 500 delar. Alltså 15 hundradelar. 15%. Så rabatten var 135 kronor och 135 kronor av 900 kronor. 135 delat på 900 det är 0,15. Det blir 15%. Rabatten var alltså 15%. Det här är den ena metoden. Den fungerar, men på sätt och vis är det onödigt många uträkningar. Det finns ett annat sätt att göra det på. Nämligen så här. Vi tar ett streck för att visa att vi har en annan metod. Om vi betalar 765 kronor jämfört med de 900 så kan vi räkna ut hur många procent vi faktiskt betalade. Då delar vi 765 med 900. Vi tar fram miniräknaren igen. 765 delat med 900 syns ordentligt. Det blir 0,85. 0,85. 0,85. Alltså 85%. Vi har alltså betalat 85%. Rabatten är det vi inte betalade. Som 100% minus 85% är 15%. Så vet vi att det som är kvar, det vi slapp betala, är 15%. Så här har vi alltså två metoder för att räkna ut samma sak. Båda fungerar, man kan välja vilken man vill. Det kan vara bra att använda olika ibland för att upptäcka att man är bekväm med båda och att de ger samma resultat. Antingen börjar vi med priset, alltså ursprungspriset, drar bort det vi betalade, räknar ut vad skillnaden var, alltså rabatten i kronor. Sen delar vi rabatten med ursprungspriset, gör om från decimaltal till procent och får veta rabatten. Eller så delar vi så mycket vi betalade med ursprungspriset, får veta att vi betalade 85% av ursprungspriset, och eftersom 100 minus 85 är 15 så vet vi att rabatten måste ha varit 15%.